Jag tänkte berätta för er om det minst socioekonomiskt segregerade område i hela Sverige, där liksom överklass bor vägg i vägg med hårt slitande arbetarklass. Och det är faktiskt min snippa och mitt rövhål. Men de har liksom helt olika levnadsstandard. Alltså min snippa är ju lite av en diva, måste jag erkänna. Hon ska ju liksom ha en egen dyr duschtvål från så här apoteket med så här naturligt pH-balans att den inte ska förstöra hennes slemhinnor och jada jada. Röven, den är glad och tacksam för en klickdubbel dusch. Men kräver inte så mycket. Snippan är ju liksom lite så kroppens svar på en spa-weekend. Hon kan ge en avkoppling. Om hon är på humör. Det är hon inte alltid. Så röven, det är ju liksom mera kroppens svar på en löpande bandet-fabrik. Den kommer aldrig kunna ge mig semester. Den får stämpla ut och stämpla in varje dag, året om. Inte ens på julafton är den ledig. Tvärtom, det är stressigaste dagen på hela året för röven. Men det är också, det är orättvist alltså att snippan och röven får olika mycket cred för samma typ av prestation. Alltså snippan kanske en gång under sitt liv bara, tada, jag kan pressa ut en hel människa. Folk bara, wow, grattis, häftigt. Röven, den är ont för sin version av livets mirakel en gång per dag åtminstone. Det är ingen som skriver grattis på Facebook för det. Även om man har lagt upp en bild.